Hej, jag heter Yvonne och jag tänkte prata lite grann om din light body, samma som Merkaba. Mer betyder light eller ljus, ka betyder spirit eller ande och ba betyder body eller kropp. Och det består av två trianglar som sitter ihop som på bilden, en maskulin och en feminin. Din light body består av ditt ljus eller din energi. Man skulle kunna säga att det är din aura. För att kunna använda den så måste du ha tillräckligt mycket ljus och energi. Vilket gör att du vibrerar högt. Du kan höja dina vibrationer med till exempel mat och dryck och positiva tankar och handlingar. Men ytterst så kommer din energi från dina chakras. Om du aldrig har öppnat dina chakras så är de stängda. Och då behöver du göra en meditation för att öppna dem och fylla dem. Förut var standarden att man aktiverade och fyllde 7 chakras. Men jag tror att man behöver använda fler chakras för att kunna använda sin Merkaba. Förut använde man ju aldrig sin Merkaba och jag tror att det berodde på att man använde för få chakras. Det blir inte tillräckligt mycket ljus och energi för att använda sin light body. Så därför tror jag personligen att man måste aktivera minst 12 chakras för att kunna använda sin light body. Förut var det bara Ascended Master som kunde accessa sin Merkaba. Men nu har alla en. Och om du tar hand om den på rätt sätt och fyller den med energi så kommer du också kunna använda den. Du använder den när du ska färdas mellan olika dimensioner. Du har ju flera olika slags kroppar. Till exempel så har du din fysiska kropp. Och när du drömmer till exempel så använder ju inte du din kropp. Utan då är du ju en annan form i drömmen. Och när du drömvandrar, alltså du är i ett vaket tillstånd. Men i en annan värld, till exempel när du mediterar eller gör en astral projection. När du lämnar din kropp i rummet och drömvandrar med en annan kropp. Den andra kroppen, det är din light body, din Merkaba. Du kan forma den som du vill. Skulle du till exempel göra energiarbete i en annan dimension så kan du ta med dig energiarbetet tillbaka till den här dimensionen som vi är i nu. Så vill du använda din Merkaba och få den att fungera som bäst så bör du tänka på vad du äter, att det är högt vibrerande mat, att du avstår kanske från alkohol, koffein och kött och att du tänker på vilka tankar du tänker, att du inte har låga vibrationer utan höga som glädje och tacksamhet. Och att du mediterar med minst 12 chakras. Och att du tänker på att koppla upp dig mot source och fylla dig med ljus. Om du gör allt det så borde du inte ha några problem att kunna aktivera och använda din light body. Ha det bra för den här gången så hörs vi snart igen.